Som sagt, samverkansprojektet mellan Sveriges Stadsmissioner och BRIS skyddar boende med barnrättsperspektiv. Ett treårigt projekt som finansieras av Postkodlotteriet. Jag heter som sagt Caroline Strid och är projektledare för det här projektet. Och jag är anställd av Sveriges Stadsmissioner, men den som är den projektansvariga stadsmissionen är Linköpings Stadsmission. Och alla stadsmissioner som finns i Sverige, de är 10 stycken, det är ideella föreningar som samlas i den här riksföreningen Sveriges Stadsmissioner. Och den gemensamma visionen är ett mänskligare samhälle och att vi ska finnas till för dem som faller mellan stolarna och där samhället missar att sätta in insatser. Och med mig har jag... Malin Räcke heter jag. Jag är psykolog och just nu projektsamordnare i BRIS. BRIS är ju en barnrättsorganisation som har funnits sedan 1971 och väl utbyggd i Sverige nu överhuvudtaget. Har många projekt och detta är ett av de projekten som vi är med i. Det här projektet har varit igång ungefär ett år, eller vi håller på att avsluta vårt första projektår och har det med 2 år kvar. Anledningen till att vi drog igång det här projektet, eller liksom fick projektidén, var att vi under 2016-2017 gjorde en regional och nationell bevakning. Hur ser det liksom ut på området skyddade boenden i Sverige? För vi hade, på Linköpings Stadsmission hade vi en känsla av att här finns det mer att göra. Det finns inte tillräckligt med verksamheter för att möta det behovet som finns. Och den uppfattningen fick vi bekräftad i de här kartläggningarna som vi själva gjorde och de kartläggningar som Socialstyrelsen hade gjort. Att det fanns ett behov och det var inte alla som fick det stöd de behövde. Och i samband med det så startade vi upp ett väldigt litet skyddat boende för 3 kvinnor och upp till 4 barn i en kollektiv form. Där man liksom hade sitt eget rum men man bodde tillsammans i en lägenhet. Och under den här tiden så kom det också en statlig offentlig utredning som påtalade att barnen så ofta missas i de här sammanhangen på de skyddade boendena i Sverige. De har inte sina egna processer. De får inga insatser själva av socialtjänsten. Utan de ses liksom som medföljande till mamman. Och den här utredningen har liksom delvis initierat den här professionaliseringen av skyddade boenden som är i Sverige. Som Norge egentligen redan har gjort. Men där Sverige är på väg att haka på nu. Och jag tänker att barnkonventionen också är ett led i det. Att man vill stärka barnens rättigheter så. Och när vi startade upp den här verksamheten och tog emot kvinnor och barn med erfarenheter av våld. Och med de här olika våldstyperna som Carolina berättade om. Så kände vi att här räcker vi inte riktigt till när det gäller barnen. Just att möta våldsutsatta kvinnor och bedriva boenden i olika former har Linköpings Stadsmission gjort ganska länge och har en bred erfarenhet av. Men med barnen så kände vi att vi famlade lite. Och i samband med det så väldigt lägligt så kom Postkodlotteriet med en projektutlysning. Och då kände vi att shit, här kan vi göra någonting bra. Men då behöver vi ha med oss någon som är expert på just barnens perspektiv och barnens rättigheter. Och därför så sträckte vi ut en hand till BRIS. För det är just det som de är så himla bra på. Ja, och det övergripande syftet med projektet är att bidra till FNs globala mål 2030 för en hållbar utveckling. Och framförallt då mål 5.2, att avskaffa alla former av våld mot alla kvinnor och alla flickor genom att tillgodose varje barns behov av stöd utifrån deras erfarenhet av våld. Okay. Och det övergripande målet är att ta fram ett koncept för hur skyddat boende med barnrättsperspektiv kan startas och bedrivas. Och då är det olika delmål uppsatta under de här 3 åren. Och det första delmålet under första tiden är att starta minst 2 skyddade boenden där varje barns eget skydds- och stödbehov beaktas. Och det har ju kommit igång i Linköping, bland annat det skyddade boendet. Sen är det på gång nu i Göteborg också. Ser lite annorlunda ut, men det är det som är målet. Och delmål 2, att under år 2 och vidare, är att utforma metoder, rutiner och stöd för målgruppen. Och det gör vi ju på olika sätt, att vi tar del av allt som finns, kartläggningar, utredningar och också lär oss genom, ja, vi träffar ju barn hela tiden under projektets gång och utifrån det utforma. Delmål 3 är att sprida framtagna metoder, rutiner och stöd. Och det gör vi också under hela processens gång.
Precis. Och här ser ni några av de punkterna, det som liksom ska vara en del av projektet. Och det vi inledde hela projektet med var egentligen en begreppsdefinition. Vad menar vi med barnperspektiv? Vad är skillnaden mot ett barnrättsperspektiv? Vad är det vi egentligen menar? Och då gjorde vi en workshop tillsammans med Linköpings Stadsmission och BRIS. Och där vi kom fram till att ett barnperspektiv, då är det vi vuxna som ger vår syn på barns situation. Utifrån egna erfarenheter, tankar, värderingar. Och så. Medan ett barnets perspektiv, då är det barnen själva som får komma till tal. Så att barnen får berätta om sin situation, vad de skulle behöva och deras upplevelser och erfarenheter. Och det är när man lägger ihop de här två olika perspektiven som det blir ett barnrättsperspektiv. När vi tänker tillsammans och att vi utgår från våra gemensamma erfarenheter, tankar och behov. Och ser hur vi kan göra det som är barnets bästa tillsammans. Och som Malin sa så har vi jobbat mycket med att göra liksom kartläggningar av de nuvarande situationerna. Vad gör andra som funkar? Vad andra har gjort som inte funkar? Och hur kan vi lära av varandra för att inte gå i samma fallgropar? Och hur vi liksom kan göra det här på bästa sätt utan att göra gamla misstag. Framtagning av mallar och rutiner som Malin var inne på. Och ta fram en verktygslåda där vi liksom ska kunna plocka olika metoder, förhållningssätt, bemötanden. För att möta varje enskilt barn eftersom alla är unika individer. Och det är väl egentligen det som är... Men den största delen i projektet för att vi ska kunna möta varje barns eget skyddsbehov. Också för att kunna stärka mamman i föräldrarollen. För att barnen är hos oss en ganska begränsad tid. Och då behöver också det här stödet hålla över tid. Och mamman är den personen som naturligt finns med under barnets uppväxt. Om man då har blivit skyddsplacerad om pappan är förövaren. Och för att kunna göra det här så behöver vi... Såklart grundläggande processer i verksamheten. Vi behöver en stabil och trygg grund att stå på och veta vad det är vi gör och att man har en tydlig utgångspunkt i det. Och sen är ju ett sätt att stärka vårt barnperspektiv, eller vad man ska säga, är ju att ta in andra professionella som referenspersoner. Där Carolina som pratade innan är en sån. Och vi har också haft kontakt med barnrättsjurister och andra som jobbar med skyddade boenden och sådär. Så att vi plockar liksom in den kompetensen som finns så att vi inte uppfinner hjulet igen. Och sen en avslutande konferens sista året. För vi vill ju inte sitta på det här själva. Utan för att vi ska kunna göra förändringar i det stora så behöver vi sprida det vi känner till. Också omvandla det till praktisk verksamhet. Så som Vivan var inne på. Att vi vet väldigt mycket men det kanske inte alltid vi faktiskt agerar på det. Och för att kunna liksom göra allt det här och kunna få in barnets perspektiv på ett tydligt sätt under hela processen så har BRIS en metod som heter expertgrupp barn. Som Malin ska berätta lite mer om och hur vi använder oss av den. Ja, som Caroline säger att det är denna metoden och sen finns det ju andra metoder vi använder också. Jag har till exempel gjort ett flertal djupintervjuer med barnen som vi har fått kontakt med. Och där har jag träffat barnen ungefär en och en halv timme och så. Den här metoden är en som vi också använder oss av. Och den har tagits fram i BRIS och har använts några år. Den har tagits fram med hjälp av barnrättsexperter och barnrättskunniga och kunniga personer kring metodutveckling. Jag har utvecklat en metodhandbok som finns hos BRIS. Den har använts också på ensamkommande barn och den har använts också med familjehemsplacerade barn där man bjuder in. Vi tänker det övergripande är att barnen är experterna och det är därför det kallas expertgrupp. Och det är inte vi vuxna som ska gissa oss till och tycka och tro och tänka vad barnen vill och tänker och har för erfarenheter. Utan det ligger ju över hela projektet kan man säga att det är barnens röster som gäller och det är utifrån dem vi alltid arbetar. Och det går till så att man bjuder in till en grupp på olika sätt. Jag har utformat inbjudningar och både till föräldrar och till barn. Skickat ut dem på olika sätt genom verksamheter och människor har hjälpt till. Och sprida inbjudningarna. Målet är delaktighet och inflytande. Det är det stora. Att barnen ska ha verkligt inflytande och delaktighet i sin värld och sin verklighet. Man arbetar tillsammans med barnen. Man tar fram, det här är ingen stödgrupp utan det är en grupp där man träffas ungefär 2-3 gånger. Och tar in röster, antecknar allt barnen säger om åsikter, om erfarenheter. Och i detta fallet blir det ju vad de tänker om att bo på skyddat boende. Vad man kan göra bättre, vad man behöver förändra som vi arbetar ute efter. Och
det lämpar sig, den här expertgruppen barn lämpar sig för komplexa frågeställningar. Alltså när det är rätt svåra frågor och man har goda erfarenheter för barn. Och det har jag också, tycker jag, nu när jag träffat barn, att de är angelägna om att berätta. Det är nästan som att de hinner knappt komma in i rummet så börjar de berätta. Och så det kanske man tänker att det skulle vara svårt, men jag upplever inte det. Utan till och med barn som säger att jag vill göra detta för att andra barn inte ska få det som jag på skyddade boenden. Och man får ju syn på lösningar och brister ur barns perspektiv. Och det har ju varit tydligt att de säger saker som vi kanske inte har tänkt på ens. Alltså vad är viktigt, vad är inte viktigt? Vad är bra och vad är dåligt för barnen? Och jag tycker att de tillsammans, om man går igenom röster överhuvudtaget i kartläggningen, så att jag tycker att det sammanfaller. Att de säger ungefär samma saker, de jag träffar också, och det man har skrivit i utredning till exempel. Och fokus är ju på utveckling och förbättring av stöd till andra barn i liknande situation. Och självklart, om man upptäcker under tiden, det är två gruppledare, om vi upptäcker att de mår väldigt dåligt, så får vi ju självklart ingripa och göra något och lotsa vidare. Men det är framför allt förbättring av stöd framåt, det är som barnen kan beskriva. Så på så sätt så är den utvecklas hela tiden, den här metoden. Och allting rapporteras, och BRIS lämnar ju gör rapporter varje år kring vad barn säger och vad barn tycker och tänker. Så det här är en del av det, de rapporterna. Mm, precis. Och under det här året så har ju du träffat en rad olika barn och framförallt gjort de här djupintervjuerna och tagit del av barnens liksom erfarenheter av deras skyddsplaceringar, vad de har fått och inte fått. Och det är också där vi liksom vill lära oss av. Vad de tyckte har varit bra, vad har varit mindre bra? Vad kan vi göra? Vad passar just hos oss? Och så där, utifrån det vi har berättat om verksamheten. Och det barnen trycker på är just bemötande. Att de möts av vuxna som har en genuin nyfikenhet, som vågar fråga och orkar lyssna på svaret, som Vivan var inne på. Att man orkar höra vad barnen har att berätta och att de får stå i centrum. Också att de blir liksom inkluderade i processen hela tiden, och att de inte skuffas undan, och att man pratar med barnet, inte om barnet, med de vuxna. Att man frågar barnet vad det heter och inte frågar mamma vad barnet heter eller hur gammalt det är eller sådär. Och det kanske kan tyckas självklart, men det är sånt man ofta missar, och framförallt i placeringar på skyddade boende så kanske det är akuta situationer, det ska gå fort, det ska vara snabbt och lätt och socialtjänsten är stressad eller hur det nu kan vara. Så är det lätt att sånt missas. Det barnen också benämner som viktigt att man inte pratar illa om pappa eller pratar illa om mamma eller någon annan i familjen eller så, utan att man har liksom ett neutralt förhållningssätt och är konkret och liksom tydlig med vad det är som är. Liksom. Och att barnen får möjlighet att liksom bli sedda, hörda och trodda på. Att man tar deras ord för vad det är. Att man inte lägger någon värdering i det och säger nej, men du, så där var det nog inte riktigt. Eller jag tror att det var så här. Utan okej, du upplever det så där. Kan vi prata mer om det? Att det finns den genuina nyfikenheten hela tiden. Så. Och inga värderingar. Också tydlig information från någon annan vuxen än mamma. För ofta har ju mamma sin egen process och sina liksom det hon sitter med utifrån den situation som är. Och att barnen får en tydlig information. Vart har jag kommit? Hur länge ska jag vara här? Vilka är det som mer finns här? Och vad kommer jag vara med om under tiden som jag är här? Och det tänker jag applicerbart på alla verksamheter som möter barn med en våldsutsatthet. Eller om man får reda på att ett barn har varit utsatt för våld. Att man alltid kan berätta. Vad kommer att hända nu? Vad kommer jag att göra med det som du har berättat för mig? Och hur går vi vidare tillsammans? Att man bestämmer när man ska ses nästa gång och under vilka former. Och också frågar barnet, vill du träffa mig själv eller vill du att mamma ska vara med? Ska mamma sitta utanför eller ska hon vara uppe i lägenheten? Eller hur ska det liksom se ut i det fysiska rummet för att barnet ska känna sig tryggt? Också jätteviktigt att informera om mammans process. Vad kommer mamma att få för stöd i det här? Och vad kommer hända med mamma och kanske även med pappa? Hur kommer det att se ut och vad kommer det hända med honom framöver? Så att barnen känner att det finns en tydlighet. För om barnen inte har kännedom så skapar de ofta fantasier om vad som är. Och de fantasierna är ofta väldigt mycket värre än verkligheten. Och den är liksom tuff nog som den är. Så där behöver vi hjälpa dem att se vad som faktiskt är. Det som också var viktigt var att vi ger information till mamman och barnets process. Att inte barnen själva behöver informera om allting som de är med om. Utan, sådär, utan att de kan mötas på en gemensam plattform där man kan fråga om ja, men har ni pratat om det här idag som ni sa. Och så. Att man inte behöver börja från grunden utan det finns en,
en gemensam förståelse för varandras processer och för vad man kommer att vara med om under tiden. Det fanns också önskemål om att kunna ta emot husdjur och att det ska erbjudas gemensamma aktiviteter tillsammans med de vuxna som finns i verksamheten och också tillsammans med de andra barnen. Så att det blir ett enkelt forum att sträcka ut en hand och börja umgås med de andra barnen. Att inte själv behöva ta alla de initiativen till nya relationer och nya kontakter utan att vi finns med i det. Också att det finns en utemiljö där man kan vistas. Och där har de tryckt på mycket mer än vad vi trodde. Att den var jätteviktig. Att det ska finnas en utemiljö där det är lätt att ta sig. Det ska finnas mycket att aktivera sig med. Och det ska vara lätt för mamma att följa med. Så att det inte blir ett stort projekt att ta sig till en lekplats. Utan det ska finnas i trädgården. Och det ska finnas liksom sandlådor, klätterställningar, rutschkanor. Man ska kunna spela spel och umgås tillsammans under enkla avskalade former. Liksom, som inte blir så kravfyllda eller prestationsinriktade. Och också ett stöd till mamma att vara en bra mamma. Att det finns någon som finns där för mamma utifrån föräldrarollen. Och inte bara utifrån hennes våldsutsatthet. Utan att hon får stöd i att vara den förälder som hon behöver vara för just det barnet. Och att de liksom kan få utveckla sin relation till vad den skulle kunna vara. Där de också har tryckt på är ja, normaliteten och vardagen. Att alla högtider uppmärksammas så som de gör för andra barn. Att man får ha sina födelsedagskalas. Och att sånt som är liksom utöver det vanliga uppmärksammas julafton och nyår eller när det händer någonting annat speciellt så. Att man inte blir utanför i det utan att man också kan berätta om sina kalas och sådär. Att man får fortsätta att gå i skola eller i alla fall få byta skola men då kan ha kontakt med sin gamla skola. Sen om det bara är brevledes eller hur nu det ska fungera utifrån ett säkerhetsperspektiv. Men att man ändå som vuxen är med och underlättar i det man kan. Och det gäller även gentemot vänner och familj och släkt som man kanske inte kan träffa längre eller så där. Men att man ändå underlättar att få det att fungera. Och det som är egentligen det essensen i allt det de berättar om är viktiga närvarande vuxna som sätter händelser och situationer i sitt sammanhang. Vuxna som berättar hur det faktiskt är och vad som kommer hända härnäst. Som finns ett stöd att våga prata om det som orkar lyssna. Och det här har vi ju tagit till oss och gjort verksamhet av. Vi har ju bland annat startat upp i nya lokaler. Så att nu har vi lämnat det kollektiva. För barnen har också tryckt på att det känns viktigt att få vara en familj med mamma och kunna stänga dörren om sig. Så nu har vi enskilda lägenheter i ett trapphus som man bor i. Och så finns vi på bottenplan med personalrum och gemensamma utrymmen. Och vi har gjort en hel del olika lokalanpassningar utifrån barnrättsperspektivet. Och kommer att ha en hel yta som bara är för barnen. Där liksom är föräldrafritt kan man väl säga. Och det ska passa barn från 0 till 18 år och killar som tjejer. Vi har gjort om hela vår inskrivningsprocess och tagit fram ett nytt åldersadekvat inskrivningsmaterial som Malin också varit och hjälpt oss med. Och det kommer också bollas tillbaka till de här barnen i expertgruppen för att de ska få ha sin syn på det. Har vi gjort så som de hade tänkt? Hade det här passat dem? Vad tycker de om det materialet och de rutinerna vi har tagit fram? Vi har satsat väldigt mycket på kompetensutveckling för att vi ska kunna utöka vår verktygslåda för att vi liksom ska ha kompetensen och kunskapen att kunna möta de här barnen som kommer till oss. Det har vi bland annat har gått Rädda Barnens utbildning i traumamedveten omsorg. Vi har gått en utbildning som heter Frändy, medkänslans pedagogik. För att hjälpa barnen att sätta ord på det som känns och det som är. Vi har satt upp presentationskort på alla i personalen. Vi har satt upp symboler på de olika dörrarna. Alltså på den gemensamma lägenheten så sitter en anka. Då vet alla barnen att på ankan där får alla gå in, där får alla vara. Där det sitter en blomma, där är personalen och sen kommer det sitta en katt där bara barnen får vara. Så att man också hjälper till att sätta, alla kan inte läsa och skriva men då har man ändå symboler som alla kan förstå oavsett språk. Och vi har gjort ett styrkort för samtliga delar i placeringsprocessen så att det ska vara tydligt för både barnen och personalen och mamma. Vad händer under en placeringstid? Eller vad händer precis när man skrivs in? Vad händer under kartläggningsfasen när vi tar reda på vad barnen behöver? Vad får barnen med sig under placeringstiden och hur gör vi avslut och skriver ut så att man också så att alla delar finns med? För avslut gör vi ju också och då behöver de också vara på ett bra sätt. Ska man säga, det är just med informationen. Det har ju blivit så tydligt att det brister väldigt. Alltså mycket mer än vad man kanske skulle kunna tänka sig ibland. Och då är det just att tänka ut hur kan man ge information till alla olika åldrar. Mm. Vi tänker mycket bilder, film. Mm. Ja, så vi försöker hela tiden tänka vitt och brett. Mm. Precis. Och alla tar till sig information på olika sätt. Och det är därför vi också påbörjat arbetet med att göra en animerad informationsfilm till barnen. Där vi tar hjälp av en kvinnojour i Norge. För då får barnen liksom, de får det skriftliga materialet som de kan gå igenom. Då får de informationen muntligt och de får den visuellt. Så har vi liksom täckt in så mycket som vi kan där också.
Och alla barn erbjuds kartläggande samtal med psykolog som är Malin. Yes. Så det är en enorm tillgång för att också se vad kan vi möta barnen i och vad behöver vi involvera andra i? När behöver vi få till en samverkan med barn- och ungdomspsykiatrin eller liknande? Ja, och det här är reflektioner kring samtalen jag har haft med barnen. Och jag får säga det, nu har jag jobbat länge som psykolog och bara med barn faktiskt under hela min tid som psykolog. Och det här är ju en grupp, kan jag säga, jag skriver mycket ledsna barn. Och det kanske, ja visst det är klart de är ledsna, men det här är, som grupp är de väldigt ledsna. De gråter, alla gråter när jag pratar med dem. Jag sitter ändå en och en halv timme minst. Och de gråter från början till slut när mamman har gått ut ur rummet. För det står här, håller ihop framför mamman, sen kommer ledsenheten. Och det är så tydligt i rummet att de sitter och håller ihop. Och mamma har ju mycket att berätta. Hon vill ju, det är bara en stund med mamma för att ge information. Men hon har väldigt mycket att berätta. Och barnen, det var en pojke som satt så här hela tiden. Och det vet, ville berätta men känner någonstans. Så jag märker att det är väldigt olika berättelser som kommer. När mamma är med eller när man själv pratar. Jag har också träffat syskon tillsammans och det är samma sak där. Det här barnen har fått lite information och otydlig information. Det säger de alla och de säger det på barns sätt. När de beskriver hur... Att de inte har fått reda på. Det är ibland skrämmande berättelser hur man har missat att presentera vem man är, var man kommer ifrån. Ett syskonpar berättade bland annat att de sa till mig, Bris har kommit till vår skola och försökt ta oss. Och jag, nej, alltså, vad är det här som har hänt då? Då när jag började kolla upp det där så var det ju att socialtjänsten har kommit dit och ville ha samtal med barnen. De hade inte förstått, de trodde praktiskt taget att de skulle bli kidnappade. Så jag tänker att det kan man aldrig poängtera för mycket faktiskt hur viktigt det är att hela tiden förklara, beskriva. För det är väldigt förvirrande och skrämmande för barnen som det är. Och då behöver man all lugn information som möjligt från personer som orkar och kan och inte mamma. För genomgående, alla barn jag har träffat har fått informationen från mamman. Någon har berättat för mamma om det skyddade boendet. Och det har ju inte blivit så bra alltid. För de vet ju inte heller riktigt vad som kommer att hända. Och du berättade ju också om barn som har, jaha, är det ett skyddat boende jag har varit på? Ja, till och med de visste det. Inte ens att det var, nej, där de hade varit. Nej. De visste att de hade varit i ett hus där, ja, det fanns personal. Men inte vad det var eller varför. Nej. Nej, och alla säger det var ju för mammas skull. Mm. Jag pratade ju med en äldre flicka som kanske var, ja, hon var ju mer 18-19 år, men hon sa ju det att nej, ja, jo visst jag har bott länge, men det var ju för mammas skull. Det var mammas tid, det var inte för mig. Jag bara bodde där. Och ja, få vuxna prata med barnen, det är också, ja, det går ihop med informationen överlag. Och jag tänker det är mycket sånt här, ingen fråga liksom, hur gick det i skolan, hur är det, vad har du någon kompis, så här vanliga samtal kring vardagen. Och sen har jag skrivit att ett flertal av barnen traumatiserar av våld, självklart så är de det på olika, men det här, flera av dem jag skulle säga visar också symptom och berättar om, som man skulle kunna sätta diagnos PTSD, i alla fall se över. För de mår så pass dåligt även efter skyddade boendet. Kan ha gått flera år men de fortsätter att må dåligt. Alla barn behöver stöd, behandling. Ingen har fått det av de jag har träffat. Och de säger själva att de vill träffa någon, prata med någon. Mammor har ringt mig i efterhand också och vill att ha hjälp. Och mammorna vill att de ska få stöd, de jag har träffat. Men de vet inte var de vänder sig. Och jag har ju, det är svårt. Det finns ingen. Man skulle önska att det fanns så här gör du. Att man fick med sig det efterskyddade boendet. Att ring den, gör så. Men det finns ingen sån tydlig linje. Och barnen känner sig glömda, övergivna. Svårt att förmedla hopp. Och då tänker jag på oss runt omkring. Att det blir svårt, men man får inte falla i den gropen på något sätt. Att man själv också känner sig övergiven och ensam. Utan något hopp. Och då tänker jag, det är ju det vi försöker göra nu. Förmedla någon sorts hopp. Att ni finns ändå i centrum, barnen. Och efter det skyddade boendet kvarstår oro och rädsla. De här barnen pratar om, de har fått flytta till nya kommuner. De har fått
En pojke har fått ett nytt namn som han grät över, som han inte ens ville ha. Alltså jag tänker bara, om man sätter sig in i det själv och tänker att man måste flacka runt utan några rättigheter. Kompisar, de är genomgående, har de dåligt i skolan. Det har blivit, i vissa barn säger att det har blivit sämre. Sämre och sämre. Inte bättre och bättre. Så det går rakt in i hjärtat att träffa de här barnen, för att de är så rättslösa. Och en sak till bara, att i Socialstyrelsen kartläggning på hemlöshet så räknas också att bo på skyddat boende. Så då tänker jag, då kan man bara lägga till att de är också hemlösa och allt vad det innebär. Ja. Precis. Ja. En summering. Jag ska hålla koll här lite över. Ja, det blev ju bra. Summering är att varje barn har rätt att ses som en kompetent, ska det stå, aktör med egna erfarenheter av våld. Inte som ett passivt medföljande objekt till sin mamma. För det gör de ju nu. Man journalför inte, man skriver inte. Alltså man kan inte följa dem heller i något. Ja, om man skulle vilja göra det i efterhand så finns det inte. Det är ju ändå 3000 barn som man vet bor på skyddat boende per år i Sverige. Men barnen kan inte själva gå tillbaka efterhand när de blir vuxna och se vad har jag fått för stöd, vad har jag varit med om, hur såg min historia ut, utan de finns egentligen väldigt sällan, just för att de inte får ett biståndsbeslut från socialtjänsten, och det är svårt för socialtjänsten att ge det så som lagstiftningen ser ut idag, men det ligger som sagt en rad olika lagförslag som vi hoppas kan förändra den situationen. Det vi också vill skicka med är att varje barn har rätt att förstå sin situation och få stöd i att skapa mening med det som sker. Och det kan egentligen vara oavsett hur situationen runt omkring barnet ser ut. Jag tänker att där kan också skolan fylla en jätteviktig funktion. Men att man sätter ord på att jag ser att du är ledsen, vill du prata om det? Eller jag ser att du gråter, vad är det som har hänt? Att man sätter ord på hur barnet liksom ger uttryck för sina känslor och att man sen kan ta det därifrån. Ja, varje barn har rätt till ett åldersadekvat bemötande som de kan tillgodogöra sig. Och det är det vi har pratat om tidigare, att anpassa. För det kommer ju, det är ju många små barn som kommer till skyddade boendet. Det vet vi, en stor del. Och även från andra länder, så att man får anpassa. Man får tänka stort här också. Att det ska finnas även för tonåringar. De berättar ju att det brister ofta för dem. Så det är vi, även där, att alla får specifikt för vad de behöver. Och det är vuxnas ansvar att barnen förstår. Att det är vårt ansvar att leverera information och ett bemötande som de kan tillgodogöra sig. Det är aldrig barnens ansvar. Alltså de kan inte ta ansvar för det. Utan det är vårt ansvar som vuxna. Och det vi också vill liksom slå ett slag för. Att vi pratar så ofta om att barnen är vår framtid och det är vår planets framtid. Fast deras barndom är nu. Vi kan liksom inte vänta på att de blir vår framtid. Utan vi behöver skicka med dem så mycket vi kan nu. För att de ska kunna hantera sin framtid och ha verktyg för att liksom bli kompetenta vuxna som kan förvalta sin egen framtid. Mm. Och så lite vidare visdomsord. Det finns inga svåra barn utan bara barn som har det svårt. För det är ofta det man får höra i olika sammanhang. Som jag tänkte på när du pratade om Kristoffer. Där har man ju ändå satt fokuset på ADHD och medicin. Och tänkt att han är ett svårt barn. Så det är genomgående. Mm. Och att ha ett traumaperspektiv, det låter ju väldigt fancy, men att frågan är liksom inte vad är det för fel på dig, varför gör du så där, utan vad har du varit med om, vad är det som finns bakom ditt beteende och hur kan vi hjälpa dig att komma vidare, vad behöver du? Och att alla vuxna är potentiellt viktiga vuxna som kan göra skillnad, och det blir också tydligt när jag har pratat med barnen. Att de är besvikna på, men ändå säger att om jag säger vad skulle kunna göra annorlunda, vad skulle gjort bättre för dig under tiden du var på skyddat boende, då är det ju vuxna. Och de som har haft det bra, det finns några få som tycker ändå att de har haft det rätt bra, för det har varit ett bra skyddat boende. Då är det att de vuxna har varit med dem, lekt med dem, pratat om lite roliga saker. Och jag tänker det här bara med kalas som Caroline nämnde. Alla barnen tar också upp kalas. Alltså det är något med det där kalaset som tror jag symboliserar mycket för det vanliga, det roliga, att få stå i centrum, att bli uppmärksammad. För det kan ha varit så för några barn att de har inte fått ha kalas hos
vuxna eller hos sin pappa när de har varit där. Eller det har, och mamma kanske inte har orkat. Så det är viktigt att göra festliga saker. Att få känna den där känslan. Det är viktigare än vad man tror. Och det är ju bland de häftigaste stunderna vi har haft på Skydda på. När vi har haft liksom födelsedagskalas för barnen. Och när vi har planerat det med mamman i smyg i förväg. Ja, och hon har fått bestämma, men vem ska fixa tårtan? Vem löser presenter? Så att man avlastar henne i den mån hon vill. Men inte heller liksom ta bort det här som är det fina liksom med föräldraskapet. Så. Mm. Så där vill vi egentligen avsluta med. Och är det någonting som ni vill veta mer om eller undrar eller så där, så haffa oss under dagen, och annars så är det bara att ni hör av er helt enkelt. Ja, tack. Stort tack.